vandrar vi. Hej Joakim. Och här har vi några där borta. Nej, kom nu. Nej. Och det här blir väldigt konstigt. Men nu ska vi lyssna på några skrik snart. Det kommer kanske då så här. Ja. Jaha, vad ska jag gå i? Jaha. Ja, det gör jag. Vi fick ett skrik. Och nu är det lite skrik. Vadå? Vilka? Vi får skratta. Vad är det? Ljuga på näsan. Filmade du det? Ja, det gjorde jag. Jag vill gå och kolla. Jag går upp och sminkar. Ja, vi filmar. Det här måste vi filma. Ja, där filmar vi. Linda, ska du följa med? Och det här blir bra. Nej, det... Jag gör det mig! Och det här blir en väldigt konstig video. Nej! Alltså det är inget så skämtar mycket. Men du får säga hej igen. Okej. Jag behöver inte ha det på filmen. Ja. Det här måste vi kika på när vi kommer in. Ja. Det ligger på filmen sen. Nej. Den är kvar. Det var det på film. Jag fick den hit. Så svårt den ner igen. Det skulle vi fått på film. Eller Rapar eller? Men varför smittar ni oss? Rapar är alldeles dina. Smittar ni inte oss två då? nej, gärna inte. Nej, då går vi. Jag får sluta filma mig igen. Jag vet. Alltså, är det kista? Jag måste få den här Håll Sverige rent med. Men hallå? 3 minuters film. Så då kommer jag ta lådan. Och kräkna bred. Det gör inte jag. För när jag åker hem och tider, då kommer... Oj, man får bara ett ena ögat. Vi får vara beredda på att springa nu. Vi pratar om kräk. Jaha, det ska vi inte lyssna på. Eller nej får lyssna på det. Jag tar denna vägen. Sluta svära här i videon. Jag går bara... Det bara... Vi filmar här. Upp här på denna filma mig. Jaha, varför ska jag göra det? Hallå, filma mig lite grann. Jag svär inte i en video.